Vad tänker han på? Vem tänker han på? Just nu när han sitter där och låtsas att vi sitter här tillsammans. Efter middagen med en tv-kanna och gör slut på en kväll. Ja, inte är det på mig, det vet jag i alla fall inte på mig. För det har han inte gjort sen vem minns när. Vem tänker han på? Till vem vill han gå just nu när han sitter där och låtsas att vi sitter här och snart tänker lägga oss och snacka lite grann och ha det bra? Ja, inte är det till mig, det vet jag i alla fall inte till mig. För det har han inte gjort sen vem minns när. Gör någonting, säg någonting, det är snart för sent. Han har redan hittat någon annan. TV-kväll för TV-kväll klipps trådarna av. Snart finns bara tystnaden och kvällarna kvar. Vad tänker han på? Vem tänker han på? Just nu när han sitter där och låtsas att vi sitter här tillsammans efter middagen med en tv-kanna och gör slut på en kväll. Ja, inte är det på mig, det vet jag i alla fall inte på mig. För det har han inte gjort sen vem minns när. För sent. Han har redan hittat någon annan. TV-kväll för TV-kväll klipps trådarna av. Snart finns bara tystnaden och kvällarna kvar. Vem tänker han på? Till vem? Där och låtsas att vi sitter här och snart tänker lägga oss och snacka lite grann och ha det bra. Ja, inte är det till mig, det vet jag i alla fall inte till mig. För det har han inte gjort sen vem minns när. Vem tänker han på? Till vem?